Kalle Blinbom avslutar V4-spelet med Miss Bo. Grattis, Kalle. Tack så mycket. Ja, största bekymret i startpersonalen var starten. Nej, tycker jag inte. Nej, då sa att du prickade den perfekt. Det var 100%. Ja, men det är så det ska vara om man är proffs. Det låter bra det. Är det så enkelt? Nej, så enkelt är det inte. Liksom det, man måste ju vara med från början liksom, när de kommer där utifrån. Så det gäller att pricka. Sen höll du ett ganska så jämnt högt tempo i ledningen. Ja, men hon är lite småseg så jag liksom vill inte bjuda in till speed. Och liksom, jag la upp ett jämnt tempo. Lite småseg säger du. Det såg ut som att det nästan var slagen mitt på upploppet. Ja, i början på upploppet kändes det liksom lite farligt. Men sen mitt på upploppet, då bet hon i och då kunde jag sitta fin och åka till slut. Grattis till det. Tack så mycket.